Hundmöten. Känner någon igen det här? Kolla. Ibland blir hunden 100% hund. Då funkar liksom inte att prata på det här vanliga sättet man gör. Locka lite med godis och gulla lite med hunden och be snällt på svenska språket. Ett sånt tillfälle är ju hundmötena. När hunden verkligen vill fram och hälsa på en annan hund. Den kastar sig ut i kopplets längd med ett vrål. Det är som ett jätteutfall. Man lurar sig då och tror att det ofta handlar om att hunden är förbannad. Men enligt min erfarenhet så handlar det om en av två saker. Antingen vill hunden säga jag vill fram och hälsa så fort som möjligt och tala om att jag inte vill bråka. Eller bort härifrån, försvinn, öka avståndet. Väldigt sällan handlar det om att hunden vill slåss med en andra hund. Hur som helst, när det där händer, då gäller det att hundjägaren är väldigt uppmärksam på sin egen hund, inte på den mötande hunden. För det gäller att stoppa utfallet innan utfallet kommer. Annars blir det ju ett utfall i kopplets längd, pang, och sen vrålar man nej när hunden redan är där ute, längst bort, närmast den andra hunden. Då är man ju för sent ute, då är allting okej ända fram dit. Tittar man på din egen hunden och ser signalerna, okej? Hunden växer 2 centimeter, öronen skjuter framåt, svansen höjer och sen ska hunden göra utfall. Då kliver man in och säger nej. Och det gör man genom att snabbt som bara den kliva in framför hunden och backa hunden bakåt. För fart emot är alltid en signal som hunden måste svara på. Det är en korrigering alltså. Hoppa in framför hunden, tryck hunden bakåt, tvinga hunden bakåt. Det är inte våldsamt på något sätt, man bara backar hunden tills man får kontroll över hunden. Och det visar hunden genom att hunden sänker öronen, sänker svansen lite grann, långa mungiper, blinkar kanske lite grann med tungan och sjunker en aning sådär. Då sätter man hunden. Sen kommer del 2 i tricket här. Sen vänder man sig mot den mötande hunden. Kanske till och med höjer handen mot den mötande hunden. Det ser den egna hunden. Talar man om för den egna hunden att möten, det sköter jag. Okej? Okay? Trick nummer 3 i samma taktik är att man sen se till att jag har kroppen mellan min hund och den där hunden som går förbi. Då är jag först i flocken, jag först i mötet. Genomför man det här rejält alltså, man måste backa hunden bakåt tills man får kontroll över den. Då undviker man utfallen i hundmöten. Tack för hjälpen! Nej, okej.